välkomna till Andreas Resesum från Bangladesh Dhaka. Så får vi se vart denna video leder. Ja! Så, då var det den lunchen på middagen i, här i Dhaka. Och det är en takbar jag är på. Och det är faktiskt på mitt hotell. Jag har sovit på stort här i Dhaka. Och jag bor på Asian Hotel Resort. Tror det är någon kedja. Men det är ganska... Jag behövde helt enkelt... bra standard. Var lite trött på att vandra hem. Och jag kan, och som ni såg är ju Dhaka ganska stressig stad. Så ja, det var därför jag valde att bo på hotell. Och jag pröjsar 400 kronor per natt här. Så det är ju ganska mycket. Jag brukar pröjsa ungefär 100 kronor per natt i, på de andra hotellen och vandra hem, som ni har sett genom mina resor på den här kanalen. Så men man får frukost, man får väldigt mycket vatten, man får te. Och så får man, ja, det är ju ganska lyxigt. Tror jag är trestjärnigt, men jag skulle nog säga att det är, med svensk standard så är det nog fyra stjärnor ändå. Man får väldigt mycket service. Så ja, jag ska göra en hotell. Ni ska få se hur det ser ut här också. Så häng med på hur jag bor i Dhaka. Det är inte som de var i förra videon. Lite... ja, ni får se helt enkelt hur det ser ut. Hur ett hotell som kostar 400 kronor i Dhaka, Bangladesh, kan se ut. Häng med på det. Husesyn runt hotellet. Ni har sett takbaren. Och vi går neråt nu. Så ska vi se hur det ser ut här i där jag bor. Det blir första hotellet ni ser på den här resan. Det första riktiga hotellet. Så häng med. Tada! Så vi har kommit in i mitt rum här. Och ja, det är inte jättestort, men här har vi min säng. Skrivbord. Vatten. Te, som jag älskar. Och det så har vi, ja. Garderob har vi här. Hårtork. Och så har vi viktigaste av. Jo, det funkar där. Så, sängen var den. Så, här har vi badrummet som ni kommer att få se alldeles. Så, då ska jag gå och visa er vad det finns mer här. Det finns ett gym också. Ska vi visa er, jag ska se. Jag gymmar i morse, men ni ska inte få se när jag gymmar. Det är ingen som vill se det. Så ja, vi fortsätter vår lilla rundtur. Men det var rummet. Och jag skulle säga att det är ganska hög standard på rummet faktiskt. Och
Jag vet inte om man får vattnet, men de kommer varje morgon och frågar om man vill ha vatten. Så får man vatten, så är det bra. Och te. Men middagen som jag käkar där kostar väl, inte jättedyrt kanske, 50-60, 70 kronor kanske. Och då, då fick man pasta, Alfredo, kycklingpasta. Och sen så en mangodryck. Ingen färsk mango just direkt, men ja. Så, nu har vi kommit ner till våning 3 här. Som gymmet är på. Se om det är någon här. Nej. Så, men det är någon som har lagt ut någonting här. Men här är gymmet. Vi är ju i ett muslimskt land, så det är väldigt mycket så här bönrum och sånt här. Så det kanske är något sånt de ska göra här. Ser ut som. Men här är gymmet, så man får gå hit på morgonen. Jag vet inte om löpanden funkar så bra, men gymma kan man göra. Och det behöver man ju. Jag har inte gymmat på en månad, så man behöver det. Så har vi vatten där. Ja, det var gymmet. Så det är lite vad hur hostellet kan se ut. Så får väl visa frukosten också imorgon. Eller i denna videon. Så det kanske bara blir en hotellvideo detta. Ja. Så, då ska vi gå ut här och se. Jag ska nog försöka gå till en affär, så får ni se hur en affär i Bangladesh ser ut också. En grocery, alltså en mataffär. Så, men här är ground floor, så ja, häng med ut helt enkelt i det vilda Dhaka. Så, då har jag kommit till en affär. Jag ska försöka se om man kan hitta lite snacks. Kan vara gott. Här har vi lite chips. Ja. Får se här vad vi hittar. Men chips har jag hittat idag. Det är väl det som jag ska ha ikväll, tror jag. Eller ja. Har vi lite kex. Så, ja. Se vad får med mig ut härifrån. Någon cola kanske också. Ja. Här har de lite kryddor. Ja. Mm. Det är den bästa mataffären jag hittat på hela resan, tror jag. ja. Men. Hello, brother, how are you?
Yeah, that one. Two piece or one piece? One piece and then... And chocolate and one piece or yeah? Yeah, one piece. Mint cherry one piece. Yeah, yeah, perfect. Right? Yeah. Oh, okay. Yeah. Hi. Hi. I'm from Bangladesh, Jayant. My friend. Yeah. Tourist. Yes. Thank you. Yeah, welcome. This Andreas. Please, yeah. Please. A-N-D-R-E-A-S-R-E-A-C-A-L-U-M. Yeah, yeah, yeah. Exactly. Thank you. Så ja, vandrehjemmet, jeg er jo så vanlig å si vandrehjemmet, jeg skal jo til mitt hotell. Jeg bor jo på hotell fortfarande, det har vi jo sett i denne videoen, så ja, men nå blir det frosseri! God morgon, nu är det nästa dag som vi ser och jag har fått i mig, eller inte fått i mig, men tagit mig en liten kopp te. Och de har varit inne och ställt rummet här nu, så de har, är väldigt lyxigt där. De har bäddat min säng. Och ja, de har skurat golvet, ser man inte, men de har fyllt på med te också. Och jag har fått dem till vatten. Ja, så... Det är väldigt lyxigt det här och sen har vi har de ställt toan och jag har fått med det viktigaste av allt, toapappret. Det är guld här i alla fall i Indien och Bangladesh. Så ja, jag ska väl njuta av mitt te. Så ja, så blir det lite frukost sen. Och där får vi se. Men ja. Så här kan det se ut på ett hotell i Bangladesh om man betalar 400 kronor om man säger så. Så man får ganska mycket för 400 kronor. Så ja. Men ja, vi ses till frukost. God morgon, god morgon, god morgon. Nu är det dags för lite frulle som jag skulle visa er. Och så ja, så vi ska checka lite frulle tillsammans. I alla fall visa vad man kan få på frukosten här i Bangladesh på ett trestjärnigt hotell. Så häng med till frukosten.